som ska sända det i Sverige. Vi får se vad det blir av. Det troligtvis blir i vår, tror jag. Vad heter du? Jan heter jag. Till Dan, skriver du. Jan. Till Janne. Ja, kallas du för Janne? Ja, nej. Bara jag skriver Janne. Är du inte släkt med någon kring Janne? Nej, det är jag inte. Okej. Ja, det är lugnt, Jag skriver också. Är det några mer som är med i gång? Please have passed. Designa kaken, du ska fan ha ett pentagram på magen också. Så. Skadan. Så, jag skriver här också så har du båda, så är det komplett sen. Jag brukar köra pentagram. Jag har ju vuxit upp med Martin Crew. Han spelar lite keyboard i bandet också. Var det inte han som var sångare? Nej. Han spelar keyboard. Han spelar trummor. Nej. Där, vad fan. Behåll den, ett minne. Ja, fan vad schysst. Okej. Gillar du brudar, då ska du hänga med oss. Ja, jag gillar brudar. Skriv ner alla detaljerna. Ja, gör det.